Varför blir fingrarna större i takt med att synen blir sämre? En bra sak med dagens smarta telefoner, det är att man kan prata med Siri eller med assistenten. Alltså idag kan man inte bara prata i telefonen, man kan också prata med den. Och telefonen, den känner igen sin ägares röst. Hör här bara. Hej Siri! Jag lyssnar. Ring Marianne Mörk. Ringer Marianne Mörk. Ja, det var Marianne Mörk här. Ja. Ja, puss och kram. Hej vänner. Hej, hej. Åh, oh, vad roligt. Man kan också säga vad man vill skriva i ett sms. Hör här. Skriv ett sms till Marianne Mörk. Vad vill du att det ska stå? Ja, hej Marianne. Jag tycker du är toppen. Ditt meddelande till Marianne Mörk lyder jag. Hej Marianne, jag tycker det är toppen. Ja, Marianne, ska jag skicka bra. Det? Ja, tack. Ja, eller hej Siri, vad blir det för väder i Stockholm idag? Just nu är det molnigt och 18 grader i Stockholm. Förvänta dig mestadels molnigt som börjar på eftermiddagen. Temperaturen sjunker från 19 grader till 12 i natt. Oj, det var kallt. Vad spelas på Malmö Opera ikväll? Googla Marianne Mörk. Jag hittade det här på webben om Marianne Mörk. Ta en titt här. Ja, kolla vad grejer här var. Scenskolan och 70-årsdag. Visst är det praktiskt? Det är bara att prata. Det här är fantastiskt. Alltså det här är någonting som alla borde ha. När man är ute och bara är trött och orkar inte. Ring efter en taxi. Var ligger Gråbrödragatan? Vad är detta? Ring min dotter. Alltså vad som helst. Det som man har i telefonen då. Då får man ju hjälp. Vill du lära dig mer om hur Siri och assistenten fungerar? Då finns det studieförbund och pensionärsföreningar och digidelcenter som kan utbilda i detta. Så titta efter vad som finns på just din ort.